skulle man kunna säga, låt oss tala om det viktigaste av allt, nämligen Kim Kardashians rumpa. Det är ju nämligen Paper Magazine som har gått ut med en ny framsida här på baksidan. Mm. Och de vill helt enkelt äga internet, hade de tänkt sig med här. Själva tidningen kommer faktiskt ut idag, men i cyberspacet så finns det väldigt många anspelningar. Är den där, aha, nu försvann den där riktiga bilden. Om det nu är riktigt, för snacket är hennes rumpa på riktigt? Jo, men det är den, eller? Den är ju ränkad och allting där. Nej, jag tror inte det. Du tror inte det? Nej, jag tror inte det. Jag tror att det är fejkad. Vi kan ju se, det finns ju andra varianter på rumpan också som man har fejkat till. Den där är ju fejk, det ser man ju direkt. Ja, det ser man ju. Den där är ju tydlig, va? Ja. Ja, det här sprider sig i olika varianter över hela internet. Och Steffo Törnqvist, nej, vi skiter i det. Om du och jag skulle ta över internet, vad skulle vi förstora då? Ja, inte skulle vi visa röven i alla fall.